Hej igen, jag tänkte vi skulle ta och kika lite grann på olika tweaks som vi kan göra i WordPress. För hur WordPress ser ut och funkar från grunden är ju en sak, men det är antagligen så att vi vill göra någonting annat med WordPress, att det ska få funka på ett visst speciellt sätt. Det finns jättemånga olika tweaks som vi kan använda oss av på WordPress. Jag tänkte vi tar och börjar med just själva admin-interfacet. Det finns massa olika saker som vi kan göra för att snygga till admin-interfacet. Exempelvis så kan vi ta och börja med en plugin som heter VPCMS. VP står för WordPress såklart. VPCMS Post Control. Med pluggen VPCMS Post Control, kort och gott namn det där, med den pluggen så kan du hantera enstaka poster och du kan sätta massa extra flaggor på just olika poster som du har. Exempelvis så kan du hantera hur olika, längst upp i bilden här, hur olika sidor ska hanteras och hur olika poster ska hanteras. Massa knappar som vi kan klicka i där. Så med VPCMS Post Control kan du välja att just den här posten vill jag kunna ändra de här sakerna på. I normalfallet så innehåller ju posten en hel del, eller sidan för den delen också, innehåller ju den här posten eller sidan en hel del metadata, det vill säga data om den här informationsklumpen du har satt. Du kan naturligtvis ändra det och du kan sätta många andra saker på det. Så vad det gäller VPCMS Post Control så är det ett exempel på saker du kan göra. Nu säger jag inte att du ska använda den, eller jag säger heller inte att du inte ska använda den, men jag säger att den finns och det får bli ett exempel på saker man kan göra med sin post. Ett plugin som man helt enkelt har gjort. Nästa lilla grej jag tänkte nämna är en shortcode, och en shortcode, det är som en tagg som du har tillverkat själv. En shortcode är väldigt praktiskt att ha om det är någon grej som du ofta skriver ut, så att säga. Istället för att du ska hålla på och skriva samma sak om och om igen så kan du istället ha en shortcode för det där. Jag tar och tar ett exempel på det där, det blir lite lättare att hänga med. Exempelvis, här har vi en shortcode som heter subpages. Tanken är att den här shortcoden visar upp alla undersidor som finns till en sida. Man kan ju göra en sida i WordPress och sen så kan du ha undersidor där. Låt oss säga att du har en sida som heter produkter. Och sen under produkter så kanske du har undersidan gröna produkter, blåa produkter och gula produkter exempelvis. De här gröna, blåa, gula produkter blir ju undersidor till sidan produkter. Exempelvis, här har jag gjort en liten shortcode. Om vi börjar längst ner i koden så står det add shortcode, vilket är WordPress sätt att kunna lägga till en shortcode. Jag gör här en shortcode som heter courses. Och för att köra funktionen courses, alltså för att använda mig av shortcoden som jag har gett namnet courses, så skriver jag en funktionsnamn och namnet på den funktionen är showcourses. Så, vi har fortfarande inte kommit ifrån den understa raden här. Jag ser en errata redan nu. Istället för shortcode subpages så ska det vara en courses exempelvis. I alla fall. Längst ner står det add shortcode courses show courses. Det betyder det att om jag i ett textinlägg skriver ordet courses kommer funktionen show courses att köras. Okej? Vad gör då funktionen show courses? Ja, vi kikar väl i funktionen och ser att vi har en function. Det här är vanlig PHP. Vi har en function som har ett namn som är show courses. Den tar in lite argument som vi kallar för ats. Bara ett namn. Global post. Okej, vi skapar oss en post, eller vi skapar oss en referens till våran post och sen säger vi kiddies är lika med
Alltså vi gör en variabel och sen skriver vi vplistpages. Vplistpages är en av tusentals funktioner i WordPress. Det den här vplistpages gör är att den listar sidor, och det är kanske någonting som namnet kan antyda. Som indata till vplistpages ger vi här följande. Sort column är lika med post title, det vill säga antagligen så kommer den att sortera någonting på grund av vilken titel som en post har. Nästa, title li är lika med, ja, inget speciellt. Nästa grej, depth är lika med 1. Okej, okay, ja, vi ska gå ner ett steg, alltså under kategori en gång. Och slutligen, echo är lika med 0. Ja, det betyder någonting. Vi kan läsa i dokumentationen vad det betyder. Och sen så returnerar vi en lista som skriver ut UL, kiddis-UL. Så det den där funktionen gör är att den tar emot en post som indata. Och sen så gör den en lista av alla undersidor som finns till den här sidan som vi har skickat in då. Och då är det då, eftersom vi har satt depth är lika med 1, så är det då ett steg ner. Så om vi har exempelvis, om vi har våra produkter och så har vi, ja, så där, om vi har produkter och sen så har vi gula produkter, blå produkter och lila produkter. Och under gula produkter så har vi små gula produkter och mellanstora gula produkter och stora gula produkter och jättestora gula produkter. De kommer vi aldrig att komma till, därför att vi har sagt att depth ska vara 1, det vill säga att vi går ner ett steg bara. Och så stannar vi där. Hade vi satt depth lika med 2 så hade det gått ner ett steg till så att säga. Och stannat där och inte visat något utöver det så att säga. Så det där var ett litet exempel på vad en shortcode kan vara. Det finns många tillfällen där en shortcode är praktisk att använda sig av. Vi kommer senare att titta på hur man kan skriva shortcodes. Men låt oss säga att det finns 3 stycken personer som skriver artiklar på en viss blogg. Istället för att du ska behöva sitta och skriva ditt namn, bild, adress, telefonnummer och så vidare varenda gång du har gjort en post, så vore det ju trevligt att skriva istället en shortcode. Shortcoden Krille exempelvis. Och då kan shortcoden Krille i sin tur anropa den här funktionen. Och funktionen kan skriva ut bild och mailadress och alltihopa till personen Krille, så behöver man inte skriva såna här repetitiva saker många gånger. Shortcode är helt enkelt en kod för att snabbt kunna infoga någon textmassa. Så är det någon textmassa som du märker att du skriver rätt så ofta, gör den textmassan som en shortcode, och så slipper du skriva allt det där många gånger om. Då slipper du ha sådana här Ctrl-C, Ctrl-V-buffertar över hela datorn och sådär. Så shortcoder är en jättebra grej att använda sig av.